vakna med The Voice. Wake up with The Voice Morning Show. Stockholms bästa hits nonstop. Jag sitter på tågstationen. Och där är det en barnfamilj. En mamma och en pappa och två barn. Det ena barnet är kanske ganska stort, alltså så här 9-10-årsåldern, en tjej. Och sen så en liten plutt på kanske 1,5 eller något sånt där. Och jag sitter och kollar och jag märker hur den här mamman är jäkligt irriterad på sina barn. Liksom. Hon håller hela tiden på att sluta upp med det där och sätter ordentligt. Och jag bara, men gud vad hon håller på så här. Och farsan, han bara står, han säger ingenting. Och så blir det liksom bara värre och värre. Och då blir det den här, men gud, ska man rycka in liksom? För helt plötsligt så bara dyker hon ner, den här nioåringen, den här tjejen, hon är liksom på golvet och håller på med någonting. Hon har väl tråkigt, jag menar tåget är försenat, hon har inget att göra liksom, hon kryper in under bänkarna där. Då dyker den här mamman ner och bara sliter tag i hennes jacka och bara, nu får du fan ta, och liksom bara, och liksom väser någonting åt henne, för hon vill väl liksom inte höja rösten, det är ju ändå folk runt omkring, men hon tar liksom handgripligen tag i hennes jacka och sen helt plötsligt så ställer hon sig upp, alltså det är nästan skrattretande, fast det är ändå så hemskt, den här mamman då, så ställer hon sig upp, så säger hon så här: nu tänker jag vända mig om och räkna till 3, och när jag vänder mig tillbaks igen, då ska du ha skärpt dig jävligt noga. Och det här, och man bara känner såhär, märkligt hot, wow liksom, att hon också gör en lek av det. Okej, du vet du. Jag vänder mig om. Jag vänder 3, mig om. Hon har 3 sekunder på sig att bli en skötsam liten flicka. Och det roliga är att hon gör det också. Hon gör det verkligen. Hon ställer sig upp, vänder sig om så här med armarna i kors. 1, 2, 3. Alltså som någon jäkla så här, vad heter det? Någon jävla kommissarie. Och vad gjorde ungen? Nej, ungen satt ju bara, hon var ju bara liksom besvärad, men verkade ändå ganska van vid den här mammans utspel. Just det. Och jag blev ju liksom lite rädd. Ja, vilket fruktansvärt jobbig mamma. Ja, jättejobbigt, och mitt hjärta började slå, och den här pappan gjorde ingenting. Och den lilla 1,5-åringen verkade också van, tulta runt där liksom. Och jag bara satt så här på tårna och tänkte liksom, en grej till, då säger jag ifrån liksom. Bara, vad håller du på? Är du helt... Ja, för hon hade ju liksom fortfarande inte gjort någonting som var så här att du skulle ingripa. Nej, det kändes liksom, alltså det är på gränsen. Det var inte där någon tog tag i hennes jacka liksom. Men vad tycker ni? Ska man säga till? Det är från situation. Skulle någon få spöa något litet barn, det är klart att då får man ju rycka in, annars är man ju helt dum i huvudet. Men i det här fallet... Det var hotfullt. Ja, du var ju där. Det är ju svårt att säga. Nej, jag hade nog inte ryckt in. Jag hade precis som du muttrat i min ensamhet och tyckte att vilken pinsam morsa. Men nej, det ska nog mycket till om man ska lägga sig i, det tror jag. Absolut, men man bara tänker, den där dottern, men vad hade hänt om du hade ryckt in? Då hade du kanske slutat där. Nu, hon har ju med sig den där morsan. Ja, precis, men det man vill... Morsan kanske hade lagt över på, bara, du ser hur det blir när du håller, du gör mig så bla bla bla, lägger över liksom. Ja, fast det skulle ändå vara skönt att liksom bara markera kanske också för barnen att det där inte, det är inte normalt. Man skulle bara vilja säga, det här du gör nu, det är inte okej. Liksom. Nej, så där behöver du inte... Det som blir jobbigt är att du blir ju indragen i deras problem. Det är ju det, också liksom, blir ju pinsamt liksom. Ja. Plus att hon var ju läskig. Alltså jag var ju rädd för henne. Jag var rädd för henne som inte ens liksom tillhörde familjen. Det här är Vakna med The Voice. Live i kanal 5 och på radion.